Matchen spelas alltså i Kungsbacka ishallen, den här matchen med i Riksserien, men har han alltså Segeltorp. Och det är Segeltorp i vita tröjor och svarta byxor, och Segeltorp är ju storfavorit till SM-guldet. Det här är bilder från första matchen. Och där kommer en utvisning av en Hornhals-spelare. Och Segeltorp då får spela 5-4. Även om nu Segeltorp vann första matchen med klara 7-0, så var det inte så överlägsna ändå. Även om det är idag Sveriges bästa damhockeylag. Hornhals har ju tidigare bland annat besegrat AIK i Kungsbacka med 4-3. Hornhals målvakt Hanna Rutström får en hel del att göra, men kan ju inte ta allt, som här exempelvis Segeltorp gör ett av sina mål i den första matchen. Om jag ser rätt här så ska det vara nummer 11, den danska spelaren Line Bilak Owen, som gjorde målet. Hornhals hade också en hel del anfall, men Segeltorps målvakt Annika Färngren stod emot mycket bra. Som vi ser så har ju Segeltorp en hel del av spelet. Här blir det utvisning på Segeltorp. Det är Helene Martinsen som får sitta av 2 minuter i Segeltorp. Segeltorp igen då. Det var längre fram i matchen. Det var danskan Line Bjerg Oen som var på väg igenom. Men Hanna Rutström i Hornhals målet räddade den gången. Som sagt, Hornhals stod upp ganska bra mot de här Segeltorp. Jag kan ju nämna det också, att Segeltorp har ju halva landslaget. Där borde det varit en utvisning, men blev inte så för Segeltorp. Ganska högt tempo. Damhockeyn har ju gått fram lavinartat. Den här matchen då från lördags så vann ju Segeltorp med 7-0. En ny räddning av Hornhals målvakt Hanna Rutström där. Det är med regna i damhockeyn. Ja, jag vill berätta det att domaren i den andra matchen frågade faktiskt Hornhals lite grann om hockeyreglerna. Hur damhockeyreglerna är. Och det är ju inte bra om man ska vara domare i en match. Som vi ser så är det ganska bra tempo i matchen. Hornhals försöker att få till stånd något avslut, men Segeltorp backar är duktiga här. Nu är vi inne i den andra matchen. Den spelas på söndagen. Matilda Wikström där. Johannes hade en liten chans. Jo, andra matchen, där vann ju Segeltorp med 9-0.
Man ser här hur snabbsinnare Sigurdsson är. Hanna Rydström i målet har en hel del att bestyra. Ny räddning av Hanna Rydström i Hanals. Där fick Segeltorp en utvisning efter tripping. Det var nummer 2. Linn Hög som får 2 minuter. Segeltorp har ju hittills gått igenom den här serien obesegrade så här långt. Och där får Segeltorps målvakt Annika Färngren göra en räddning. En av sina många räddningar skulle jag säga, för att Hanas hade ett par fina lägen i bägge matcherna. Segeltorp igen då, men inget mål den gången. Nytt skottsförsök av Segeltorp. Det var Emilia Andersson. Och som sagt, de har ju många landslagsspelare med, bland annat Erika Holst, som var med i den här matchen också. Och så är det snart matchen till ända. Och Segeltorp vann den här matchen med 9-0. Och första som sagt med 7-0. Och nästa match för Arne alltså mot Linköping hemma kommande lördag, kommande söndag ska jag säga, i Kungsberg ishall. Matchen är slut och Ebba Olsson i Hanals filmas utav TV-sporten, Lilla Sportspegeln på måndag kommer detta inslag. Alltså Ebba Olsson, riksseriens yngsta spelare med sina 14 år. Det är Olle Thurbo på SVT-sporten som gör en intervju med henne. Och som sagt, Hanals förlorade jag bägge matcherna här som vi ser på texten. Vi återkommer med mer webb-tv.